din pondus den är wack för att du håller aldrig upp den än. Och din bestämdhet velar mellan att fästas och söndras. Och vem du än väljer att fråga så beskrivs du som en chicken. Tillsammans med Jan Bjurström på trummor, Thomas Sjödell på bas och the one and only Doreen Ndagire på vocals. Och det är vi två som har jobbat fram de här låtarna. Vi ska fortsätta med en låt. Ja, du gör för mig heter den. Och sen kommer... Den har haft så många working titles. Spela dum, du ljög för mig. Ass. Jag vet inte. Vi kör den här. Vi kör den. Okay. Thank you.
till mig. Jag spelar den. Du ljög för mig. Jag ljög för dig med. Jag spelar dum. Jag visste på riktigt att du aldrig skulle vara.
på kvällen. Du börjar skymma vid elva. Vi ses där. Brukar. Thank you.
det var en cover på Veronica Maggios låt Bas gillar hörn. Jazz and soul. Jag hittar inte mina lyrics. Alldeles snart. En sista låt då. Ja precis, nu kommer våran sista låt. Som heter Ro. Och vad är skämtet? Tack för att ni kom och lyssnade. Nu kör vi. Alltså, Nu ska vi ro. I am. Så lätt. Drummer got a hydrate. Ingenting personligt, men vissa av er stör mig.
Thank you.